grupp bestod av 8930 man, så du ska ha så många ryttare. Så många kan du inte få hitta. En svensk infanteri bestod dåligt av spel. 8170 man. Okej, okay. Och hur många hade ryssen då? Så jag ska lika mycket kav som jag har infanteri? Du ska ha mer kav. Mer kav än vad jag har infanteri, okej. Okay. Svenska armén bestod tillsammans av 24000 man. Och ryssens? 52100. Okej, okay, så jag får hälften. Då blir det två ryssar då. Så det var enkelt löst. Problemet var väl här att det finns rätt många fler kanoner också hos ryssarna. Okej, okay, då dubblar vi antalet kanoner hos ryssarna. Vad fan, det här faktan var jättekonstigt. Svenska armén består av 24 000. Men deltagande i slaget var 8700 fotsoldater, 7800 ryttare och 4 kanoner. Ryssarna hade 86 kanoner. Ja. Och nu har de fan ganska... Hur många kanoner hade svenskarna? Ryssarna var scared shitless. Så... Ryssarna hade 86 stycken. Och svenskarna? 4. Okej, okay, jag får ett batteri. Så totalt hade ryssarna 42 000 man som mötte 16 500 man. Fan, ryssarna har någonting som kallas för unicorn. Det ska de fan få en. 20 pound unicorn. Men jag skulle ha lika mycket infanteri som jag hade kav. Nej, mer kav, sorry. Sen så ska någon, ska säga här, någon sånt där Hamilton ska rida vilse med dina ryttare. Men jag har ingen Hamilton. Små ländische leichter dragoner har jag. Spelare, vi har det jättefort. Vad spelar det? Empire just nu. Kommer att spela Empire. Han ska spela slaget. Slempire Total War. Ja, typ. Och sen så ska någon som heter Krauts rida vilse med polacker. Ska jag ha en rysk kavallerikontingent på min sida kan man säga. Ja, det är kosacker som de har plockat på. Hur många? 3000. Åh jävlar, man kan ju välja värsta super... Betyder generalerna. Vad hette generalerna, sa du? Vi har Hamilton. Vi har Krauts. Vi har Lebenhaupt. Svenskarna har inte specialgeneral, vad tråkigt. Vilka var på ryska sidan? Fajtomir, Vladimir och... Jag vet inte. Slobodan Jaroslav. Jag har bara Kutuzov the Tolly. Hur många variationer på ryska namn finns det? Här finns Peter den Store. Han var nog inte med på slaget. Kosacker, hur många sa du? Förlåt. 3000. 3000 kosacker, det kan deras kosackerna här, deras ledare heter Ivan Massa Bepa. Då får han heta Kutuzov. Watch out for Ivan. Det lustiga är att på ryska sidan så hade man sån Ivan. När jag bodde i Spanien så hittade jag roliga t-shirts för att spanjorer kan inte engelska. Okay. Och på en t-shirt stod det I am Cossack, move or be harassed. Nice. På Cossack. Hopp, det här kommer inte gå att slåss. Jag kommer ju få spö. Men nu har jag... Så vinner det där slaget då, om historiskt ska vara det. Och dessutom utspelas slaget i Pyrenéerna, men det var den där snöiga kartan jag hittade lite grönt. Det här finns ju inte en chans. Det var Narva när du skulle slåss i, va? Jag vet inte vad Rigg sa, det var väl Narva när ska va? För jag läste upp faktan om Poltava, förlåt. Ja. Nej! Då kommer man kunna vara strika, Mark. Ja, men då fattar jag. Varför kommer man kunna vara strika? Ja. Fast det stämmer ungefär i fakta. Men postar jag länken till YouTube? Where the enemy are concentrated, prepare a defense. Nope, hold on to it. Jag fattar inte att de har samma strik. De har så extremt... Nej, det är ny. De har så extremt mycket bättre UI i de gamla spelen. Nu är jag fullar med, det stör liksom ingenting alls. Hopp. Hur många enheter har du i varje med? Ett linjeregemente, 360 man. Nej, men jag menar alltså många enheter. Alltså... Jag räknar inte. Men jag får olika länkar här, vilka ja, men... jag ska kolla på? Den senaste.
Men jag har en som heter Rome 2 Racedal vs Karl Bark. Ja, det är fel. Ska heta Napoleon Total War Sverige typ. Sen skickar jag nu som heter Empire Total War. Ja, det är den. Fast det är Napoleon, my bad. Hopp. Jag har aldrig haft så mycket kavli, tror jag, igen. Jag befäller havaren. Varför kan man bara vara två i Empire? Eller om kring? Varför kan man vara fler? Du kan vara... I kampanjen kan det bara vara två, men du kan vara upp till 4-4. Kan vi inte köra 4 då? Alltså, det är, jag spelar bara själv. Jag spelar gärna med någon. Jag vilka, spelar gärna. Vilka Total Wars har du då? Total War 2 Rome, Emperor Edition. Ja, men då kör vi det. Det har jag aldrig spelat, så det kan jag inte. Det spelar ingen roll. Vi kan köra co-op. Oj, katton. Down the road. Sen måste du ladda ner en mod som heter Divide et Impera. Vilken mod där? I fix. Ta den från, inte från workshop, ta den från, fan vilken sämst karta. Från TV-center. Precis. Du kan inte du göra en länk liksom? Nej, jag sitter inne och streamar. Okej, jag fixar en länk till det snart. Yes. Hur fan ska jag... Och där är ryska kosackerna. Jag tror de kan göra ett bra jobb i den här fighten. Jag tror att det är de hänger på faktiskt. Mm, det stämmer inte nu, för de hade ingen kosacker då, säger jag nu. Tyvärr. Det här är sista gången du får researcha ett slag åt mig. Fast nu är det ju slaget vi närmar i Poltava. Ska säga han, Sverige hade... Fan vad det är. Sverige hade 10 537 man. Russarna hade 32 969 man. Ja, om man kollar på kartan så har de typ väldigt mycket mer trupper än mig. Det är väldigt lustigt här. Förluster då, för svenska armén. Är 667. Det är inte jättemånga av 10 000. Nej. Men ryssarna som hade 33 000, de förlorade 12 000 i döda, medan 25 och 30 000 kapitulerade. Proffsigt. Jag tror att jag kommer förlora alla mina enheter och ryssen kommer förlora några enheter. Blup, blup, blup. Jag ser det. Ja, oh, där kommer... Aj, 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 aj. Det är fin musik här, va? Vill du ha nya flight-modden för att spela? Fappel. Va? Vad är det som piper? Oj, det var katten. Var det katten? Den låg på synten. Den har lagt på synten. Den var igång. Nice, the cat music. Keyboard cat. Ja, jag stängde av den då. Skattman-show. Jag hade ju stängt av ljudet här, så jag hör inte lokalt. Det var en bra slinga. Är det? Jag måste höra. En bröda. Scatman Cat. Ja. Och så där man kan spela. De som kollar på Karls stream nu kommer inte att förstå. Nej. Den här musiken. Sen kommer det bli så här, den här streamen är restriktad i vissa länder. Ja. Jag lyckades låsa upp ryssens kavri i alla fall. Med allt mitt kavri. Så det är bra. Den här musiken passar verkligen inte i slag. Det är krig. Det var en placeholder.
Nej, jag tror det räcker nu också. Oj, alltså, vad gör du på katten då? Off the beat. Ja, det är på key. Ah, nu får jag. Det är inte igång på gitarren. Alla de här olika nyheterna från Bohemia, sit-rep, spot-rep och op-rep. Är någon som vet vilken man ska läsa för att få bättre nyheter? Alla. Hur är nu Trace om de där DLCn som kommer? De får väl vi gratis, vi som köpte skivreleasen. Ja. Ni som kunde köpa den här sidan. Just det, Trace. Vi kan ta bort den här bilen med EG-slingo-grejen. Ja. Just det är lite trist för man kan ju... Det är mycket grejer som man inte kan lyfta som man... Our men are running, sir! Det är den här Rav Erling Stolt. Den låter satt så bra. Nu är min chans. Jag kanske tar med en av ryska linjen. Oh, Nybilly Arméns här. Svenskarna slogs i långa, långa led. Men jag kan inte slåss. Jag kan inte slåss överhuvudtaget mot det här. Ja, nu får jag till mig kritik för det. Mycket micromanagement. Alltså, min plan just nu är att lyckas sluta deras kanoner. Det kan fan gå. Men nu är det gå för min kosackkamrat. Kav verkar inte helt naken. Ändå sitter han på kajaken. Jag kommer att ha dött när jag kom in på TV. Jag tror inte mina ögon. Jag såg ingen start. Åh jävlar! Efter det kavaleriet tyckte jag bara, no, don't wanna do this. Allt mitt kavaleri är så tyvärr. Jag ska döda deras general, det är bra. Just. Bra port i starten. Där har vi kanon. M. Nej, jag tycker inte det. Jo, det tycker jag nog. Men Rom är coolare. Det är mer fix med Rom. Det beror på vad du är sugen på. Pelle, tydligen har du stickat den här. Fixman. Fixman för er. Within the influence radius of the general can be rallied by his presence. In addition, pressing the rally. Ja, den kanske ska försöka. Oh, jävlar, nu anfaller ryssarna. Vet inte hur man Our men are running, sir.
så flytta på det svenska jävel. Där ja. Nu fick jag in två salver av, vad heter det? Sånt där aj aj skott. Our men are running. Jaha, här så vi kör först. Kör först. Trying at the new helicopter TLC. Riktigt höjda att möta kanister. Manligt kan kanister. Men det här går ganska bra alltså. Ja, men du ska bara ha 660 döda. Ja, det är försett. Kom in i ryggen på. Nej, jag kom in i ryggen på. Nu stod tvärstopp hela skit. Ja, just det. Jag glömde mitt också. Det är nu. Jag fick reda på häromdagen att min tandläkares son är en kille som är med, det vet du. Kul. Jag har en elev vars farsa är han. Du talar med ingenting. Cool. Fan vad coola de är när de rör sig framåt. Pang, pang. Där, jag har brytit alltså, högra flanken åt ryssen. Jag duckar ett av dem. Jag hör inte Pelle, du är väldigt lågt. Nej, jag hör inte heller, det är jättehög volym här inne. Jag flyger helikopter. Flyger Pelle? Var ska jag? Testa nya helikopter DLC-grej. Med nya rotolivfunktioner. Our men are running! DLC-kontrollerna eller vad säger du? Ja. De har inte övat, det är ju skittaskigt. De sa ju att de hade övat. Har ju varit tvungna att öva. Jag har sagt att de ska öva. Kör fan. Fy fan vad svårt flugit när helikopterna är lite bra. Vänta, nu kan vi skjuta ut ur fordon också. Ja. Ja. Därför vi har offroads idag. Smart. Vet du vad PMC-gänget idag då? Nope. Du kan ju liksom inte komma på en söndag eftermiddag och bara göra en total game changer. Det kan vara game changer klar. Jag har ju skriften för det. Ja, jag har ju redan postat briefen. Stay! Jag kan inte stanna! Jag har inget uppdrag. Någon till nästa söndag kan du bygga ett. Sitta där och vara sur då. Vad fan, too soon. Our men are running. Det är omöjligt att flyga med den här nya roten lite inställningen. Då kör man den då. Alltså jag... Då fladdrar vi omkring, man kan inte stanna i luften liksom. Det är väl auto? Vinner du nu då, Carl Bark?
Jag har slagit ut några kanoner. Och jag har rensat den västra flanken, så jag vet faktiskt inte. Jag har ju hela deras mitt. Någon som är med på Dota? Jag håller på att försöka försvara Sveriges ära. Mot nyrika jävla ryssar. Var med på en roam istället för oss. Du ska skicka vilka det länkar det var, eller vilka moddar det var igår, men det gjorde aldrig. Jag tar det som en pick. En picko? Drabbande mycket pedalflygning i nya flygrotor och motor. Fuck shit, vad fort det går. Vad hette modden då till Rom? Det vidare till Impera. Så tar den från TV-center. TW. Den är inte så stor, jag kan fixa länk efter att jag fightats annars. Nu ska vi se här. Downloads. Rom 2. Mods. Alltså jag blev ambushad så jävla hårt nu på Rom. Jag kan ambusha hårt på Rom om du. Om Pelle och Beas är med så måste du vara med dig istället, fattar du? Our men are running, sir. Vad hittar du han båda någon? Ja, jag tappar och fixar inte. Åh, det finns en slingload assistant. Det var inte helt fel alltså. Ctrl B. Ja. Och du tar inte estimation. Det är musiken låter som Need for Speed, ja. Vilat. Nej. Oh. Du hookar upp då, slingen. Flyger nära. Så trycker på B. Men du måste vara typ på 10 meter eller sådär. Så tar det en stund. B som i bajs. Ja. Correcto mundo. Eller Bertil, men nu. Eller bajväg. Bajväg. Händer inget. Du är inte tryggt nära. Du ser ju på guiden där när den är grön liksom. Ja, jag tycker på B. Vilken höjd är du på? Medeltungkanon. Står det någon procent eller någonting på guiden? Ja, det står ingenting. Jag fattar ingenting. Our men are running, sir. Nej. Man flyger uppåt och neråt så himla lätt. Jättesvårt att flyga. Jag är dålig på det här. Ska inte den gröna pluppen hamna mitt i det röda krysset? Typ. Ja, då blir båda gröna. Och sen är höjdmätaren röd.
Ja, då måste du längre ner. Ja, jag försöker det, men då glider jag på väg. Nu är den orange. Men alltså, jag flyger ju iväg bara när jag försöker göra någonting. Jag studsar iväg när jag försöker göra någonting. Baby, I love you, baby. Vilken höjd ska jag vara på? Det framgår inte. Men typ under 10 meter. Ja, men den blir bara vit, höjdmätaren. Och sen så lyfter helikoptern hela tiden bara. Jag fattar verkligen inte hur man ska göra det här. B plockar inte upp någonting, det blir bara rep. Say pick up the load. Ja, du kan slagit ut alla deras kanoner. Kanoner. Hoppas jag har skott i bommen eller för annars dör mina svenskar. Oj, det där är roligt. Jag vet inte, jag ska hålla den. Du säger B. Det är B för att hocka. B som är prepp. Var hittar man den kontrollen? Undrar jag. B som är prepp. Jag vet inte, det är helikopter. Nej. Jiffy! Jag kan inte scrolla och hocka, det finns ingen som normal här. Jaha, nej, men det är inte för att hocka så är det B, men man kan ju droppa. Ja, men jag kan inte scrolla, nu fanns hock med på action-menyn, vad fan. Alltså action-menyn är ju... Vaktar! Den hockade automatiskt, det behöver inte göra någonting. Det bästa dock, måste jag säga, med deras slingload är att de har sikt. Så de dinglar runt under, eller? Yes, det är inte den attached to som allt annat. Kink, kink. Shit, vad fysiken blir annorlunda då? Ursäkta språket, men det är häftigt. Artilleri. Kan man lyfta vapenlådor och sådana grejer, eller? Jag vet inte vilka lådor man kan lyfta. Tyvärr. Det finns ju till Huron-helikoptern finns det ju färdiga Huron-boxar. Det är sådant grej, va? Nej, det finns Bluefrog också. Men de är ju stora som container typ. Men det här kan betyda att folk kommer göra towing script också. Finish smash bara. Den är bra. Men det är inte bra för armén. Va? Alltså har ni sett de ryska enheterna i... RH1. Yes. Chop. Det är med, eller? Must rest a while. Ja, fast alla de här problemen som är då. Vilka problem? Det var en massa grejer som jag sköt med som typ bara, ja, plopp. Tack upp fem i delen. Han blir aldrig en.
glorious victory, sir, is soon to be yours. Gillar de här radargrejerna ryssarna har. Ja, det är bara props. Det är under MT. Aircraft Raven. Det finns två varianter. Fan sjukt, jag kommer vinna. Jag hör inget. Vänta. Ja, vad sa du? Vad är det för gorkor du snackar om? De finns på första sidan med hållet, tror jag. Ja, de. Tracy, jag kom på att... Jag är inte säker på att alla har earbuds i Gears. Okej. Det är ett problem. Could be a problem, yes. Eller ja. Jag vann. Fan, det är grymt callwork. Gear-skriptet, ingenting annat. Det är klart. Mm. Give it to me. Jag är fan ganska nöjd. Jag deployade 4056 enheter. De deployade 1400. Nej, 10400. Heroic victory. Vad ska det hända då, callwork? Länk i Teamspeak, va? Jag fattar inte, det står massa grejer. Steam version eller standalone version? Standalone. Varför inte Steam version? Du kan redan i Steam, men jag använder standalone. Den uppdateras ofta. Okej. Den var out of date enligt min launcher. Ja, men det är lugnt.